Ja, här sitter jag bland annat dynga och jag är 44 år nu, så det här är liksom lite min sista chans att få likes. Ni ser, jag är helt utlämnad och sitter och desperat försöker rodda in likes här. Så in och likea och gör det fort. Imorgon kommer jag nog springa naken på ett bröllop, så prenumerera, det är det jag kan rekommendera. Vi ses, ha det bra, hej!